På Stockholmsbörsen var det upp 0,5% vid lunchtid. Lars Trogge från Nordea, hur är stämningen på börsen idag egentligen? Jo, det öppnade väl upp ganska bra, handlade som mest upp 1%, men har fallit tillbaka nu lite efter lunch och börsen är väl upp nu ungefär 0,6 med stöd av lite räddningspaket och spekulationer om kommande räddningspaket som vi hade här i helgen både från Storbritannien och USA. Just det. Porsche har lagt det väntade budet på Scania. Vad får det för konsekvenser i dagsläget egentligen? Eller får det några konsekvenser? Ja, egentligen nog inte så mycket. De la ett bud, ett tvunget bud här idag på grund av att man har via sitt Volkswagen-innehav nästan 70% i Scania. Men Porsche är inte intresserade av att köpa Scania. Och troligtvis är det väl inga utav kvarvarande ägare som är intresserade av att sälja de här nivåerna. Så troligtvis kommer det nog inte hända så mycket med den här posten, utan det är mer någonting som Porsche har varit tvungna att göra, så att säga. Mm. Sen har Stora Enso vinstvarnat. Vad hade de för anledning att göra det? Ja, de har ju haft, ja, det är ju den svagare konjunkturen som ligger bakom, så att säga. Och det har ju resulterat i att de har haft omfattande produktionsbegränsningar och även varit tvungna att skriva ner sitt varulager på virke här under kvartalet som gått. Och det kommer ju påverka kvartalsresultatet som de skriver påtagligt negativt. Och det man säger är att man kommer göra en nedskrivning på hela 670 miljoner euro. Det är, det vill säga, nästan 7 miljarder svenska kronor. Så det är ju riktigt stora pengar det handlar om. Okej, och hur har aktien reagerat då? Den är ner 7%. Det är den stora förloran på Stockholmsbörsen då, åtminstone bland de större bolagen. Mm. Men bankerna emot, de är lite vinnare idag. Ja, de, i alla fall de var lite tidigare. Nu har de fallit tillbaka lite. De är upp dels på, som jag sa här i början, det här brittiska bankpaketet som man initierade under helgen. Och sen har vi även haft ett danskt krispaket som den danska regeringen har initierat här under dagen och annonserat, och värt 100 miljarder danska kronor. Som ger lite stöd, inte minst åt Nordea då, som har stor verksamhet i Danmark. Okej. Du, det är måndag. Vad har vi att se fram emot denna januarivecka? Ja, idag är inte så mycket att se fram emot, men imorgon till exempel så kan vi säga att rapportsäsongen inleds på allvar med Investor ut som första bolag. Även om de stora rapporterna kommer först nästa vecka. Och dessutom har vi en väldigt viktig makrostatistik, även om den kanske blir mindre viktig i så här rapportsäsongen. Men vi har den viktiga husstatistiken från USA som kommer på onsdag och torsdag. Det är en statistik, siffror som har varit riktigt svaga de senaste året. Det här vill man se förbättringar för att kunna handla upp börsen framöver, tror jag.